Ja, du har nu läst manuset Husmannskolen. Och så lurte jag på om vad du syns. Jag syns det var väldigt bra. Det var väldigt aktuella ting som sker i vardagen. Husmannskolen, det handlar om att ha struktur på bland annat husarbete, men så mycket mer andra ting. Det handlar om att ha det gott. Om man har det gott när man har det ryddigt och fint runt sig. Det handlar om åtta män och en dam och hur de ska sätta in och ut av uppvaskmaskin och alla andra ting i vardagslivet som inte blir fördelning på och så det blir missnöje med och att det blir uvänna med varandra och att ting kan gå på skeisen bara på grund av såna ting. Ja, du har ju nu läst manuset Husmannskolen. Har du syns? Ja, nej, jag syns inte det var något. Vet du, men de ska laga mat, de ska vaska kläderna, de ska ordna allt för oss manna. Det synes kanske inte så gott, men kontoret mitt är för rotat. Så nu är jag nöjd att ta en liten ryddeshow rätt och slett och få det lite pent här. Så du menar att det är viktigt att män lär sig husarbete? Ja, det menar jag ju, men självklart måste man ju se lite på andra ting att män kanske gör andra ting som inte hon kan göra att det. Ta den kaffekoppen, det glaset här ut på kökenet. Där är min samboer i sitt rätte element på kökenet, där hon trives allra bäst. Kan du fortælle meg hva det du lager for noe nå? Og det viktig også å rydde litt mer enn det man må. Og få det ordentlig fint. Det veldig viktig. Neida, det var jo det vil være en oppvåkning for mange. Veldig mange. Jeg må bare si at jeg kjente ikke meg selv igjen der. Du, jeg tar av bordet, jeg setter inn i oppvaskmaskinen, jeg starter den. Jeg gjør mange av de der tingene som var temaet.